Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Kurra gömma. Greta och George leker kurra gömma. Det är Georges tur att gömma sig. Han måste skynda sig och hitta ett bra gömställe innan Greta har räknat färdigt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. George hinner precis hitta ett bra gömställe. 10. Hoppas du är färdig, för nu kommer jag. Nu måste Greta försöka hitta George. Där är du! Greta har hittat George. George, det var jättelätt att hitta dig. Nu är det Gretas tur att gömma sig. 1, 3. Jag kan hjälpa George att räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, George, du kan titta nu. Nu ska George försöka hitta Greta. Ja. Greta har inte gömt sig under bordet. George, du kanske ska gå upp och leta. Greta har inte gömt sig under sängen. Vad var det för konstigt ljud? Greta har inte gömt sig bakom gardinerna. Nu hörde han det där konstiga ljudet igen. Vad kan det vara? George har hittat Greta. George har hittat mig. Nu är det pappas tur att gömma sig. Va? Jag tycker att George ska få gömma sig en gång till. Men George är inte så bra på att gömma sig. Han hittar säkert ett bättre gömställe nu. Blunda och börja räkna. 1, 2. Oj då. Greta kommer att hitta George direkt. 5, 6. George, kom hit istället. 7, 8, 9, 10. Färdig eller inte? Nu kommer jag. George har inte gömt sig under bordet. Men George gömmer sig alltid under bordet. Du kanske borde leta där uppe. Nu vet jag var han är. Han har gömt sig i leksakskorgen. George är inte i leksakskorgen. Var kan han då vara? Greta kan inte hitta George någonstans. Pappa, jag hittar inte George någonstans. Oj då. Jag undrar vad han kan vara. Det verkar som George är med i den här tidningen. George, jag hittar dig. Åh, George, det var verkligen ett bra gömställe. George hade gömt sig bakom pappas tidning. Ha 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 ha